Idag så har hela Ros plantering skola fått vara med och städa vårt fina område, planteringen. Vi har ett samarbete med Helsingborgs hem och det heter Ett renare planteringen. Och här står jag framför årskurs 2, soprum. Ett soprum som de har adopterat, för de ska nämligen bli miljöhjältar här i området. Det är också ett samarbete med Helsingborgs hem, vilket betyder, som jag sa innan, att de får adoptera ett soprum. De får inreda soprummet hur de vill och de ska se till så att det blir ordning och reda i det här soprummet med sorteringen. Idag har vi en städa här på området tillsammans med skolan som vi kallar för Ett renare planteringen. Där 250 elever är ute här på området och plockar skräp på olika områden. Tanken är att det här ska vara en återkommande aktivitet så att vinnarklassen idag som samlar mest skräp får en pokal som sen ska vandra vidare till nästa klass som vinner vid nästa tillfälle. Då ska ni få ett diplom för bra insats. Och sen det här är en vandringspokal så den får ni ta hand om nu tills nästa gång vi kör samma tävling.